Ska jag göra allt varenda gång? Nej. Ska jag göra allt? Nej. Det här är gubbjävlarnas sång. Hon vaknar tidigt för att hinna väcka alla. Hon fixar frukost, kokar te, bakar fralla. Skjutsar barn till skolan både dit och hem. Sedan åker hon till jobbet där hon slutar klockan fem. Hon bakar kakor och tvättar allt vett. Städa hela huset, det klarar hon lätt. Då ber hon mig gå ut med soporna bara. Jag kan inget annat än vänligt svara. Ska jag göra allt? Ska jag göra allt varenda gång? Nej. Ska jag göra allt? Det här är gubbjävlarnas sång. Hon skänker pengar till välgörenhet. Google ringer henne om sånt som Google inte vet. Hon lagar bilen, hon justerar bromsen. Betalar alla räkningar och hon har koll på momsen. Och när det är dags att deklarera för alla i kvarteret och några mera, så undrar hon om jag kan tänka mig värma mat i mikron, men då säger jag nej. Ska jag göra allt? Ska jag göra allt varenda gång? Nej. Ska jag göra allt? Det här är gubbjävlarnas sång. Ska jag göra allt? Hon följer med på barnens aktiviteter. Hon vet till och med vad alla barnen heter. På avslutningar hon köper blommorna till fröken. Hon släcker alla bränder och hon skingrar röken. En gång om året när hon har tid, hon mediterar för att finna inre frid. Då ringer telefonen och hon ber mig svara. Ska jag? Så ska det väl inte vara? Ska jag göra allt? Ska jag göra allt varenda gång? Ska jag göra allt? Det här är gubbjävlar.